den här kortfilmen. Och har man haft en månad som jag har jobbat med Magnus Henningsson och Elisabeth Bränke kommunikationsfrågor kring EFN, så har det faktiskt varit nöja att fråga forskarna och fråga dem vad de menar med den här formeln där det finns fler bokstäver än siffror och höra dem popularisera detta. Det var många kända ansikten där och flera många unga forskare. Vi ska faktiskt prata just om hur forskningen, nationalekonomisk forskning har utvecklats genom de senaste 45 åren. Och i detta då har vi en panel. Jag tror inte alla har varit med de senaste 45 åren, men definitivt har Assar Lindbäck kanske bästa överblicken, forskbok. Ida Svedenborg, tidigare forskningsledare på vice vd på SNS. Vi nämnde också Karina Ekholm som jag gått ju nyligen från Riksbanken till statssekreterare på Finansdepartementet. Och vad var det där? Det blev så här 69, ja. Forskare på EFN. Och Magnus Kallopo var med i Fransa som var sitt bo. Magnus, kort om den här filmen bara, dess tillkomst innan vi börjar. Ja. Det var Elisabeth Brechts idé, tycker vi skulle göra den här filmen, och något som slår henne är för första att den bara är 5 minuter och 30 sekunder ändå, så tycker jag, nu vet man allting om det här institutet. Och sen så, hur svårt det är att göra en film som är så här kort och som ändå säger så mycket, så att det är jätteimponerande av det, vilket svårt hantverk det är. Det som Winston Churchill sa, att ja, det här var ett kort tal och det tog så oerhört lång tid att förbereda det. Precis likadant på filmen. Tack. Om vi skulle... Den här seminariet har en väldigt specifik titel. Det är ju nämligen så att vi ska prata om EFN och den nationalekonomiska forskningens utveckling under 75. Så det finns liksom... Vi ska försöka gifta ihop de här. Men då tänker jag att man ska kanske bena ut det ändå och börja och säga så här. Om man tittar på svensk nationalekonomisk forskning då under de här 75 åren som institutet har funnits i olika skepnader från det att det initierades då av EFN. Vad skulle ni vart än säga var den enskilt största eller de två kanske enskilt största förändringarna i nationalekonomisk forskning i den här tiden? Vi skulle börja där. Ska vi börja med Birgitta? Oj då, jag skulle ta tvärtom. Ja, men jag såg på det att du ville det. Jaha, men alltså, den viktigaste förändringarna är ju vår ökade förståelse för en massa viktiga ekonomiska frågor. Inflationens bestämningsfaktorer, sysselsättningen, betydelsen av politiska institutioner, effekter av flytande växelkurs och så vidare. Vet vi mer idag än vi visste för 5 år sedan? Jag menar att vi vet väsentligt mer och frågorna ställs på ett annat sätt. Men jag tror att frågan som du ställer mera syftar på vad som är relevant för forskningsinstitut som IFN. Jag vill inte komma till det sen, för det var min andra fråga. Jag skulle gifta ihop dem. Ja, men för forskningen, alltså, det jag tycker i forskningen är ju att ämnesområdet har exploderat. Det är ju enormt mycket större idag än vad det var för 75 år sedan och än det var för 25 år sedan när jag lämnade IUI, dåvarande IUI. Och det har ju medfört specialisering av olika slag och framförallt också betytt att antalet disputerade ekonomer har ökat väldigt kraftigt. Vilket i sin tur präglar forskningen i universitetet idag. Ja, jag håller med om vad Birgitta sa här, att en stor förändring det är ju att volymen nationalekonomisk forskning i världen har ju och ökat så enormt. Och i samband med det har det framtvingat en allt större specialisering, vilket betyder att kommunikationen inom ämnet har blivit svårare på grund av specialiseringen. En annan sak som är viktig, och det är att analystekniken, det ställs mycket större anspråk nu på analystekniken. Att det måste vara matematiska modeller i teorin. Det är svårt att publicera en verbal artikel i en ledande tidskrift. Och inom empiriska forskningen har det skett en revolution genom att förr i världen så på empirisk forskning väldigt mycket deskription. Det gällde även i viss verksamhet. Sen blev det enkel statistik med regressionsanalys. Men sen kom då för kanske den sista 20-25 åren enormt stora krav på att skilja på korrelation
och kausalitet. Så att finna exogena faktorer eller använda sofistikerade statistiska metoder med instrumentanalyser och fixa effekter och allt vad det heter, som gör att det går inte att publicera någonting som man skrev för 20 år sedan idag. Kvalitetskraven också. Ja, just analystekniska kraven och just tolkningen. Man kan inte bara gå och göra en regression och tolka det utan vidare. Man måste verkligen visa att det är en kausalitet i sambandet. Men var det verkligen så illa för 20-30 år sedan att man kunde publicera så att säga, saker och ting där det fanns korrelation och sen nöja sig med det? Och så? Ja, det var ganska mycket. Horribelt. Ja, det är väl inte. Korrelationen är en intressant inledning till en analys. Det visar i alla fall att det finns samband, även om man inte kan förklara kausaliteten. Jag håller med om mycket av det som har sagts. Jag tror att en underliggande utvecklingstrend som har varit väldigt tydlig för mig under min karriär har ju varit datorernas och informationsteknologins ökade betydelse. Jag tillhör en generation som när jag gick på grundutbildningen så skrev jag mina inlärningsuppgifter på skrivmaskin. Men när jag väl doktorerade då hade jag naturligtvis skrivit min avhandling i ett ordbehandlingsprogram och jag hade också använt mjukvara för att göra statistiska analyser och andra typer av beräkningar. När du pratar om datorerna så tänker du bara på produktionshänseende, men tänker du också på de som analytiska verktyg eller empiriska insamlingsverktyg? Ja, det också. Och det är ju någonting som har förändrat förutsättningarna och det då är en sån sak som har lett till de här högre kraven på att göra analyser. Det är också så att med olika beräkningsprogram så vi kan programmera upp modeller som vi ju absolut inte skulle kunna få vem på genom att räkna för hand. Du kan hantera väldigt stora datasätt och det krävs ju numera för att publicera forskningen. Att du har både ordentlig teori som du kan få ut resultat av och att du också tittar på data och analyserar det på ett ordentligt sätt. Parentes innan vi går vidare. Skulle någon av er och en intervjuare som har varit upp där kunna kommentera det som Anders Björklund var inne på delvis i sitt anförande förra passet kring det här med att det är så lätt att göra stora analyser per dator på statistik att kanske just intervjuerna och enkäterna går förlorade och att man kanske tappar detaljkunskap på det sättet man ser det. Uppfattat att det är rätt. Det är inte säkert att jag refererar det. Jo, jag får nickande med på professor. Och hur, om man, finns det ett problem här överhuvudtaget? Om du bara skulle dröja kort för detta. Ja, ett problem är att det har inte bara blivit enklare att göra god forskning. Det har också blivit enklare att göra dålig forskning. Om man manipulerar experimenterar med olika regressioner, 1000 stycken, så kan man alltid hitta ett samband och sen tolka det. Men man förlorar liksom frihetsgraden i analysen när man gör på det viset. Oärlighet är lättare att dölja på sätt och vis samtidigt som det har blivit lättare att göra god analys. Är det det som amatörer brukar kalla för data mining? Alltså att man, ja, det kan man ju säga. Ja, det kan man ju säga. Data mining har blivit oerhört mycket billigare. Sen antalet, ökning i antalet forskare gör ju att min gamla lärare i Uppsala, Erik Lindahl, han skulle ha sagt att det farligaste som kan hända är att för många ekonomer. För då måste de bästa ägna all sin tid åt att vederlägga vad de döma skriver. När han sa det i Uppsala så tyckte jag han var knäpp. Men efteråt har jag upptäckt att det ligger någonting i mig. Det vill bara ha bra ägningar. Magnus? Ja, alltså för att säga någonting annat och komplettera så är globaliseringen av forskningsmarknaden enorm betydelse. Alltså, och det är också stor betydelse för hur man styr institutet och det här med akademisk frihet. Alltså, den första internationella publiceringen var 1946 av Erik Lust i Econometrica. Den andra kom 1965. Så att
Och sen, och nu är det 50 per år. Så att det är liksom, det är totalt annorlunda. Och det här gör ju också att det är enskilt, det är inte, det är omöjligt att ha någon potentat professor som har adepter som ska bygga ditt monument, utan vem som helst som har förmågan kan bevisa sig, bygga sitt CV, visa vid en internationell marknad och sen så köra om dig. Och det gör att du styr det här, du kan inte styra på det här sättet. Det enda du kan göra, du skapar ett institut som skapar möjligheter för enskilda individer att inom ramen för ungefär de frågor som folk sysslar med. Man måste syssla med frågor som andra sysslar med, annars blir man ingen bra. Och sen så får fixa folk sina egna pengar. Klarar de inte fixa sina egna pengar, då byter man bransch och går över till någonting annat. Så det finns i den meningen är friheten fullständigt. Du kan inte styra någon. Och vi får heller inga anslag för att göra specialforskning, utan alla forskarlöner är externa pengar. Det är 32 miljoner per år eller någonting sånt där i externa anslag. Så att det finns ingen som kan säga vad vi ska göra. Det blir ingen som är anställd för att göra något speciellt heller. Så att det är totalt annorlunda mot vad det var tidigare. Och det är globaliseringen som gör det här. För det är den valutan, den bevisar att du är en duktig person. Och det kan ingen svensk potentat som inte gillar det du gör säga, eller tycker inte jag. För att det bestäms någon helt annanstans. Och det är en enorm förändring och det leder upp till ett väldigt bra arbetsklimat. Nu har det ju delvis kommit in på del 2 i den här, just det här har inneburit för IFM. Mer av kommentarer av den karaktären, men när vi har fastställt lite grann hur den nationalekonomiska forskningen har ändrats, vilket inflytande har den haft på IFM? Jag skulle vilja höra lite mer vilket inflytande IFM har haft på omvärlden, så vi kan börja där. Ja, så inriktningen på publicering i vetenskapliga tidskrifter innebär ju att problemen i större utsträckning blir inomvetenskapligt formulerade. Och det är ju en väldig skillnad jämfört med de första decennierna av IRIS existens, då det fanns en tydlig efterfrågan på den forskning som gjordes där. Både från näringslivet och i viss mån från staten, som IU levererade underlagsrapporter för statliga utredningar och så. Och den här fokuseringen på vetenskaplig, inom vetenskaplig publicering innebär ju en utmaning naturligtvis att samtidigt se till att den är relevant för beslutsfattare i privat och offentlig sektor, vilket är ett viktigt mål för IFM och var för IUI också alltid. Och hur man ska garantera den här relevansen när forskarna har den fullständiga friheten att publiceras i vetenskapligt. Finns det ett sådant problem, eller har du bara formulerat en teoretisk som en dikotomi? Finns det en realitet? Alltså, det är klart att det finns en kultur hos oss av att man ska vara relevant. Men så är det ju. De absolut bästa amerikanska forskarna, jag kommer ihåg för 15 år sedan, 17 år sedan, så när jag var på IUI på 90-talet, så hade Robert Barrow som besökare, och han är ju som en stor ekonom som många beundrar. Och jag frågade honom, hur kommer det sig att du alltid lyckas svara i de här frågorna som är de viktiga? Det var government bonds, net wealth på 70-talet, och sen var det human capital and growth, och så var det massa olika saker. Så vad är det nu som gäller om 10 år? Då sa han så här, if I'd known I would have worked in that field already. Så att det finns liksom ingen motsättning mellan relevans och hög kvalitet. Jag skulle säga Assar, det första jag läste av Assar, det var publicerat 1950, många år sedan är det Assar, det är 65 år sedan. Och du håller på än idag, men jag tror att inbillar man har teorin att det beror på att du gör relevanta saker, och därför har det varit kul och viktigt att fortsätta med det här och köra det här i 65 år. Om man inte gör relevanta saker, då tror jag att håller man på att man når sin professors befordran, sen blir man in i en administrativ karriär. Om man inte är exceptionellt bra på det här metodologiska. Assa? Ja, vilken fråga. Svar på. Kan man forska precis det man vill och att fortsätta vara relevant för omgivningen, eller finns det en risk att man går iväg i tangentens riktning och sysslar med sånt som man bara själv är intresserad av? Ja, alltså det är klart att
all forskning har ju sina problem. Man kan karikera, man kan forska på två olika sätt. Det ena är att man gör vad jag kallar permutationsforskning. Man tar en modell eller en empirisk studie som gjort i ett annat land och man gör samma sak för Sverige. Eller att man tar en teoretisk modell och gör små modifikationer på den. Permutationsforskning. Det andra är att man ger sig ut på nysnö utan fotspår. Och när man gör det så löper man naturligtvis risken att det visar sig att man har inte satt sig in i litteraturen utan man spånar själv. Och då kan man hitta något, men man kan också finna att man bara uppfunnit hjulet på nytt. Men det är den kostnad man får betala för att ge sig in på nya områden. Därför ger jag råd till folk som skriver doktorsavhandlingar. Skriv två permutationskapitel och ett när du tänker ut någonting själv. Så man får en riskfördelning där. Sen när det gäller användning av forskning så finns det en viss risk att politiker och andra beslutsfattare försöker utnyttja den rännil av ny forskning som kommer. I själva verket ska man inte göra det. Man ska gå till den pool till vilken det strömmar vatten hela tiden och ösa från den. Därför att varje enskilt forskningsprojekt kan ha sina tokigheter. Utan man måste liksom utnyttja hela poolen av forskning. Och det där utnyttjas numera rätt mycket genom att göra så här metastudier. Alltså man tar 100 undersökningar som gjorts och det blir det som blir stickprovet då. Så blir istället för ekonomiska variabler så blir de undersökningar som gjorts stickprovet. Och det är konstant viktigt därför att om man bara baserar beslut på en forskningsrapport så finns det stor risk att olika människor kan gå till olika bäckar och ta det vatten som smakar bäst. Det här med relevans, i princip så givet de förutsättningar som finns idag med datorkraft och informationsflöden så tycker man ju att det borde vara lätt att kunna analysera relevanta frågeställningar. För om man går tillbaka några decennier så var det ju ofta svårt därför att man hade inte analysverktyget. Men jag kan väl se två fallgropar eller risker. Och det ena är då att själva metodutvecklingen blir det som forskaren intresserar sig för. Att man blir väldigt förtjust i vissa metoder snarare än frågeställningen. Och det nämndes tidigare när det var Gunnar som sa det. Det andra är att jag tror att den här i viss mån globaliseringen som Magnus pratar om och lite hårdare konkurrens mellan forskare gör att forskare har en tendens att vilja hitta sin egen lilla liksom monopolnisch. Så man liksom rör sig lite ut i klassemarkerna lite forskningsfrågeställningsmässigt för att få hålla på i fred med sin egen lilla frågeställning. Och det är väl också sånt som gör att man kanske inte hamnar just där i huvudfåran eller om centrala nationalekonomiska frågeställningar. Men då kan det ju inträffa sånt där som globala finanskriser och lite annan turbulens i verkligheten. Det kan ju skapa omgång på form och komma tillbaka till huvudfåran. Och om man ska gå vidare just den här forskningens relevans, det är kanske ännu mer instrumentellt och problematiskt. När det gäller att säkra kvalitet i beslut i policyprocessen, alltså inte nödvändigtvis vilken politik man bestämmer sig för, men kvaliteten i den beslut som man fattar relativt forskning. Hur ser det ut i det perspektivet? Alltså att, nu har du ju faktiskt bytt arbetsgivare och bytt position, men det är kanske för tid för dig att tala om hur det ser ut inifrån, men du har ändå sett det från Riksbanksperspektivet också, alltså att hur mycket nyttjas forskningen i att inte bara förstå vad som händer utan snarare att säkra att besluten är av bra kvalitet?
Ja, jag önskar att jag kunde säga att det är verkligen en central aktivitet på myndighetsnivå. Men jag tror att man inte ska göra sig stora illusioner, utan jag tror att man får nog inse att när det handlar om mer politiskt betonade positioner, så ett väldigt effektivt sätt att driva dem är att göra det med en oberoende forskningsrapport i bagaget. Och jag tror att ofta är ganska ofta så som forskning används. Men du har ju också varit med i den här delen av att se, så att säga, policyprocesser och forskning lyckas eller inte. Jag vet inte riktigt vad du syftar på. Jag har liksom varit med och levererat underlag till politiskt beslutsatt, men inte varit med i direkta policyprocessen. Ja, en liten paradox här, det är att om vi går tillbaka till till de 20, 30 och 40-talen, då fattades ekonomiskt politiska beslut ofta på basis av offentliga utredningar som där folk utredde i ett, två, tre år. Och det var väldigt duktigt folk som gjorde utredningsarbete. Och det var också akademiska forskare i utredningar. Och det gjordes en tid då det ännu inte var särskilt väl utvecklade analysmetoder. Men man kunde med sunt förnuft komma ganska långt. Idag, under senare tid, så är det mycket mindre av färre politiska beslut som fattas på basis av noggranna utredningar. Man kastar fram arbetspromemorier i departementen i stor sträckning, departementspromemorier istället. Och idag, paradoxalt idag när vi har mycket bättre analysinstrument, så använder man offentliga utredningar då, i mycket mindre utsträckning än förr i världen. Det är sant, men i vissa fall är det ju inte så, som till exempel den här företagsskatteutredningen som jag var med i, där vi på att rösta i 3 år och 3 månader med ett sekretariat för typ 7-8 disputerade. Och ja, det finns ett antal. Så att när man väl bestämmer sig, då tröskas saker igenom ordentligt. Då är de inte genomtröskade på ett bra sätt. Då tenderar de att fastna någonstans i systemet. Det tar sig inte hela vägen fram. Jag vill ta upp en annan lite besläktad fråga. Det är en annan del av globaliseringen. Att det finns många som har fått för sig att det är ingen idé att egentligen utveckla några talanger i Sverige, utan det är liksom, de kan vi hämta på världsmarknaden. Vi är bara någon procent av alla i hela världen. Då kan man säga så här att Jamaica har bara 2,7 miljoner invånare. Ändå tar de OS-guld på det som är lättast att tävla i, nämligen 100 meter. Det kan, och både på dam- och herrsidan. Och det kommer mängder av stjärnor i band från lilla Edsbyn. Och man brukar ta upp, det kom ett antal duktiga personer från Grängesberg som idag är 75-80 års ålder. Och jag skulle säga att det är så här att det finns tillräckligt bra talanger överallt. Det handlar om ett system som är förmåga att fånga upp de här och utveckla de här talangerna. Och det är många som verkar ha glömt bort idag, att om inte vi utvecklar de här talangerna, utan tror att man kan köpa in dem utifrån, då blir det som tid. Premier League kanske är världens bästa liga, säger många. Men engelska landslaget är inte speciellt bra, därför att man arbetar inte med att ta fram de egna talangerna, trots att de egentligen fanns där. Och det här är så otroligt lätt att hamna i detta. Och bara det sista exemplet är ändå Island, som är extremt bra i både fotboll och handboll, trots att de har mindre invånarantal än Malmö kommun. Så att talangerna finns där. Det gäller bara att inse att man måste utveckla dem. Jo, alltså. Jag tänkte bara gå tillbaka till en sak som jag tog upp. Nämligen att det inte skulle vara ofredligt eller någon konflikt mellan ena sidan inom vetenskaplig meritering i vetenskapliga tidskrifter och att producera relevanta forskningsresultat som samhället efterfrågar. Det behöver inte vara en sån konflikt, men jag tror att det mycket lätt kan bli en sån konflikt. Och IFL har ju formulerat ett antal forskningsområden som är tänkta att vara relevanta för mottagarna i Sverige för de här forskningsresultaten. Och dessutom lagt det ett väldigt arbete på att vara aktiv och nå ut
i samhällsdebatten. Man blir otroligt imponerad, i alla fall blir jag, när jag ser på IFS hemsida och alla de aktiviteter som forskarna deltar i. Och jag tror att det ligger ganska hårt arbete från andra sidan i det här fallet bakom det. Och även Elisabeth Prest som har gjort ett fantastiskt arbete. Så att, det är inte självklart att de här två sakerna går förenade. Det är mycket lätt bli ett institut där man satt och bara publicerade vetenskapliga artiklar. Och IFN har ju verkligen, måste jag säga, lyckats otroligt i att inte göra det. Men det är alltså en hjälp av... Nej, nu var det min tur. Ja, innan vi ska bara vända mig till publiken och säga att jag utgår från att det finns synpunkter, åsikter och kommentarer. Så att det är fri att räcka upp handen när det finns diskussioner så är det här kommentarer. Jo, väldigt kort. Magnus påpekar att man inte kan lägga ner inhemsk forskning och lita på internationell. Det finns ett annat starkt argument för det. Nämligen att om man ska importera forskning i utlandet, det är bara forskare som kan, duktiga forskare som kan förstå den internationella forskningen. Så redan för att det är importens skull så måste man ha en stark inhemsk bas. Det är ju så konkurrensutsatt i meningen av att varenda forskarlönekrona måste ju någon extern finansiär vilja stå för. Vi har ju liksom inga långsiktiga pengar att göra. Vi har ett grundanslag som räcker till delar av skalet, men det är också allt. Det gör ju att du måste vara relevant och internationellt konkurrenskraftig samtidigt, annars får du inte in de här pengarna. Och det är liksom, det är det som ledningen ägnar sig åt, att försöka säkerställa att folk är produktiva, relevanta och internationellt konkurrenskraftiga. Och sen dessutom naturligtvis nå ut i samhällsdiskussionen. Min övertygelse är att om du når ut i samhällsdiskussion, då får du idéer, då blir du inspirerad till nästa projekt. För att vi är sociala varelser och bryr oss faktiskt om att några är intresserade av vad vi gör. Det är liksom min grundtro att det är på det sättet. Frågor och kommentarer? Ja, så. Det finns en mikrofon i höger eller vänster om dig, om bänken. Det är bara kanske så. Jag undrar om IFN också har som mål detta att få ut på ett begripligt sätt vad man har kommit fram till. För det är ju nästa steg i forskningen, att kan den användas både politik och allt möjligt. Eller för vanligt folk, ska jag verkligen åka till Thailand, ska jag inte istället spara? Ja, och sånt där. Ambitionerna och lyckas nu. Ja. Du måste jag svara på det också. Ja, måste du. Men vi skriver ju, alla working papers sammanfattas på svenska. Vi skriver i tidningar, tror jag, mer än någon annan motsvarande organisation. Vi deltar i ESO-rapporter, expertrapporter, globaliseringsråd. Forskar på svenska, samarbetar med SNS, entreprenörskapsforum och så vidare. Så jag tycker vi har en stor produktion på det området. Sen är det så här att politiken, det var du som sa det, att ibland så, de vill gärna ha vetenskaplig legitimitet för det de gör. Det betyder ju att det vi gör kanske de inte vill ha vetenskaplig legitimitet för. Då kommer vi bli ignorerade under en period. Helt plötsligt så kommer någon annan som bryr sig om oss. Medan själv måste man fortsätta göra det man får tro på och ha integritet att göra det. Och sen att ibland inte så att säga någon vill ha det i policyprocessen, det kan man inte göra någonting åt. Det spelar ingen roll om man skriver 5-11 tidningsartiklar till, för att just nu är det inte politiskt användbart. Men det är liksom, det är bortom vår kontroll. Jag ska bara berätta kort att i den här antologin så har faktiskt FNs kommunikationschef Elisabeth Prest skrivit ett kapitel som heter Ingen kommunikation utan forskning, ingen förändring utan kommunikation, som behandlar den. Så det går att läsa om det också. Fler frågor och kommentarer. Jag har en reflektion när jag läser alla de här monografierna, inte alla, jag har läst några av de här monografierna som forskarna har skrivit och sett och framförallt kanske arbetspapper och liknande. Då slår de att väldigt lite av det som de forskare skriver i handlar om ekonomi som folk uppfattar ekonomi, alltså konjunkturer och konjunkturförutsägelser och makt och sånt, utan
Det är beteendevetenskap, det är sociologi, det är kultursociologi och sånt där. Har liksom den ekonomiska forskningen också börjat, ungefär som i Gary Beckers anda, börjat liksom usurpera på andra vetenskapsområden och använda sina modeller? Ska man se det som en usurpation eller snarare som en intresseutbildning? Alltså, konjunkturproblemen och stabiliseringspolitik, det dominerar den politiska debatten, men man kan inte säga att det någonsin har dominerat ekonomiska forskning. Jag menar, nationalekonomi handlar ju inte om pengar så mycket och inte... Nej, det gör det inte. Det handlar om att välja resursallokering och inkomstfördelning. Och mesta modellen som skrivs finns det inga pengar i, utan det är ju reala modeller i regel. Så att Men den här utvidgningen av intresseområden, ja, jag tänkte komma in på det här. Att vad som har hänt är att nationalekonomi har utvecklat modellbyggande, teoretiskt modellbyggande, och utvecklat tillsammans med statistiker effektiva metoder att analysera empiriskt material. Och då upptäcker man ju småningom att detta kan användas på mycket större områden än ekonomer var inne på för 20-30 år sedan. En symbol på det där är ju Gary Becker, som hade idén att undersöka hur långt kan den ekonomiska modellen användas på problem inom politik, statskunskap, sociologi, psykologi. Och numera så är det som du sa, att nu håller ekonomisk analys i viss mån på att äta sig in i alla samhällsvetenskaper. Men i USA har det ju lett till att även statsvetare nu skaffar sig en liknande verktygslåda. I Sverige har det gått långsammare för andra ämnen att gripa tag i nationalekonomernas verktygslåda. Men du har alldeles rätt i att, men nu studerar man vilken betydelse normer har, etik, kriminalitet och alla möjliga sociala fenomen i samhället. Och det är att vi har utvecklat en verktygslåda som är användbar utanför det traditionella nationalekonomiska fältet. Ja, tack för frågan. Alltså, forskning styrs ju väldigt mycket var den politiska intresseinriktningen ligger. Och när jag var till exempel diskuterade frågan på industrins utredningsinstitut, så hade vi en som höll på med forskning om hur lång tid det tog för studenter att nå sin examen. Man var inte alls intresserad för den frågan. Det hade man inte politiskt varit intresserad av. Så det var helt ny område som man förde föra in. Och när vi tog upp det så att det tog studenterna i behandlingsutbildning på Tekniska högskolan, där var man 4 år efter examen, kom man ut med examen. I andra fall var man ute efter 8 år. Och i Sverige har vi nu gått till att idag kommer man ut först efter 28 år från Tekniska högskolan. Och det var, har överhuvudtaget inte haft någon som helst inflytande på denna politiska utveckling. Medan i USA tycker man en helt annan syn på när man ska komma igenom. Men det betyder oerhört mycket för hur man kan använda sin teknologiska kunskaper. Och på det sättet så var vi ju ganska tidigt ute med att ta upp frågan som man inte alls hade behandlat på den tiden. Takten att komma igenom för det här, det var ett ämne. Man var inte alls bekymrad över frågan när det gällde den frågan. Och forskningen bestyrs ju väldigt mycket av de frågor som man politiskt intresserar av. Och jag vill bara säga det här är en styrning av politiken som finns på alla andra områden. Jag kan säga det var Magnus Henningsson också. Hans område har inte heller varit intresserad av områden som har varit väldigt intressanta. Så
Man ska få det, och området är bestämt helt av den politiska rörelsen. Stäng gärna mikrofonen bara så att vi inte får rundgång. Tack. Generellt sett så skulle jag ställa den frågan också. Den här växelverkan och lite vad säger, forskningsmässiga moden, om man får kalla det, under de här perioderna. Hur har de växelverkat med politiska signaler? Och har det också hänt på andra hållet att faktiskt forskning som har introducerats påverka politik och påverka politiska inriktningar? Kan man säga något på det? Ja, alltså, ja, vem som helst. Alltså, du vad Lars Wohlin säger, att det är politiken som avgör. Jag tycker det anknyter till indirekt i alla fall till vad jag sa från början vid inledningsanförandet. Att det är därför man måste ha pluralism, i, inte minst i när det gäller finansiärer. För att alla finansiärer kanske inte tycker att det är precis det som politiken handlar just nu som ska premieras. Så det är inte, om 10 år är det någonting annat som är viktigt, och då finns det inga som har jobbat med den frågan. Och det tycker jag det är, vi på sin, genom åren har ju sysslat med att företaget, företagaren i centrum, strukturfrågor, etableringar, var jobben har skapats, tjänstesektorns framväxt och så vidare, som ingen annan gjorde under en stor period. Det är klart, hade man inte gjort det jobbet, då hade det inte funnits ett antal personer som hade behärskat de här frågorna när de väl kom upp på den politiska agendan. Men den frågan... Jag vill bara säga att Lars Wohlin bidrog också till den här pluralismen under sin tid som chef för EU när han frikopplade EU ifrån, som underlagsleverantör av bidragor till industribolagen till långtidsutredningen, och startade sin egen långtidsbedömning. Just explicit i syfte att göra mera politiskt oberoende forskning. Ja, det är en fråga som du ställde, nämligen om det inflytande går från forskning till politiken tvärtom, så är det naturligtvis så att det är ömsesidigt. Här har vi en interaktion där vi inte kan exakt säga vad kausaliteten är. Låt mig ta bara 2 exempel då. Ett exempel på hur en rent akademisk forskning förändrat politiken, det är ju när ett amerikanska ekonomer, särskilt Prescott och Kydland, tar upp frågan om är det verkligen lämpligt att ge politikerna rätt att varje dag så att säga, fatta ett beslut och rycka i spakar ständigt utan någon systematik. Eller ska man satsa på en regelstyrd politik när man sätter upp regler antingen för hur beslut fattas, exempelvis budgetsaldon eller statsskuld eller utgiftstak och sånt, eller också regler om de politiska målsättningarna, exempelvis ett inflationsmål, ett mål för statsskuldens utveckling. Och det betraktelsättet de hade, att gå över från diskretionär politik till mer regelstyrd, det kom från akademiskt håll, och det tog kanske 10-15 år innan det slog igenom. Deras första artikel var 1977 tror jag, och det var framförallt på 90-talet som man övergick till en mer regelstyrd politik. Sen finns det många exempel på hur politiska beslut påverkat forskningen. Att det nu bedrivs så mycket forskning om jämförelse mellan privat och offentlig produktion av sociala tjänster, hur kontrakten ska se ut och så vidare. Det har ju uppkommit som ett resultat av privatisering och misstag i privatiseringsprocessen. Så det är hönan och ägget. Och så ska det vara. Ja, men jag håller med om att det är en växelverkan, och menar, inte minst nu för tiden så sker det ju väldigt mycket termer av utvärdering av ekonomiska beslut. Så det finns ju speciella institut som också har gjort uppdrag, till exempel IFAU i Uppsala, som utvärderar arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Och det är ju en konsekvens att Anders var inne på det där också, att mycket av de empiriska metoder som utvecklas inom arbetsmarknadsekonomin har då kommit att regelmässigt användas för att utvärdera effekterna av olika ekonomiska åtgärder. Så den synvinkeln så är ju uppenbart att, och jag tror att det där föder ny metodutveckling,
som ändå kommer av att man måste då försöka komma på hur man ska utvärdera olika initiativ. Så det, jag tror att det är väldigt lätt att hitta effekter som går från politik till forskning. Det var ju intressant med det här exemplet med Kina och Prescott. För det var ju rätt tidigt. Man skulle kunna tänka sig att de ändå såg en värld som hade blivit lite annorlunda 50-60-talet med hög inflation och så vidare. Och att det fanns liksom någonting i omgivningen som inspirerade till deras teoretiska resultat. Men jag har inte riktigt med på den här tiden. Så... En sista fråga till Marianne innan vi bryter upp. Att, nu verkar ni börja räcka upp händer, men det är tyvärr för sent. Ni skulle ha gjort det när jag sa att ni skulle. Det är alltid så här lite startsäkert. Men om man tar svensk nationalekonomisk forskning av idag, hur står den sig internationellt och hur står sig svenska nationalekonomer internationellt? Och då vill jag att ni ska tänka bort det faktum att Riksbankens kris i Alfred Nobels minne i ekonomi till exempel delas ut i det här landet. Så att alla, precis som alla svenska skönkare författare berättar om hur man snörar för de olika länderna när de inte med. Man vet ju aldrig vem som hamnar i ekonomin och delar ut. Fråga Anders Björklund, det är han som kan det. Anders Björklund har skrivit faktiskt en text i ekonomisk debatt, jag tror det var nummer 5, 2014 i år, om nationalforskning, toppforskning i Sverige. Han citerar ju då det som man brukar, eller anför det man brukar anföra, nämligen hur mycket forskare citeras och återges och publicerar sig. Och där är det ju så att där leder vi faktiskt över våra norska grannländer, men de leder om sedan en stora pris. Så jag vill ändå att tänka bort det där priset och tänker så här, hur står sig svensk nationalekonomi internationellt? Varsågod. Låt Anders. Anders, ja, varsågod. Ta mikrofonen och avsluta panelen. Det har överlämnats till dig som auktoritet på området. Det är helt rätt. Alltså jag tycker nog att svensk nationalekonomi är väldigt stark. Och svenska ekonomer syns väldigt mycket i toppsammanhang och citeras också väldigt mycket. Så att... och väldigt mycket av det som dyker upp i toppbeskrivna handlar också om Sverige. Det tycker jag är väldigt viktigt. Det är möjligt att vi har haft tur under några år, eller under några decennier, att vi har fått tillgång till så originella data, även norrmännen gör detta, att vi har haft lite flyg på grund av detta. Men jag tycker ändå det är viktigt att det som dyker upp i toppdeskrifter handlar också väldigt ofta om Sverige. Och det måste ju vara bra att sånt granskas och i de bästa tidskrifterna, våra bästa redaktörer. Och det är Citeris Paribus som rör till ekonomi. Ja, det är naturligtvis svårt att säga exakt, men jag tror att det är forskningen i sig som är stark. Tack! Magnus, sista ordet från panelen i andra budget. Alltså, de bästa per capita är ju Israel, Nederländerna, Schweiz och Sverige skulle jag säga, om man sätter relation till folkmängden. Och i Sverige, mer än hälften av all akademisk forskning bedrivs i Stockholms och Uppsala-området med drygt 300 akademiskt verksamma disputerade och över 200 doktorander. Och detta är en förutsättning för att IFN ska kunna lyckas. Om ni hade gett mig 3 gånger mer pengar, om vi hade fått 120 miljoner i budgeten och sagt att ni måste flytta till Karlstad, det är klart att då hade vi inte producerat mer än en fjärdedel av vad vi gör nu med den budget vi har idag. Så att den här kritiska massan av duktiga personer i Stockholm och Uppsala, det är liksom en väldigt, av väldigt stor betydelse. Stora del av det klustret finns också här. Yeah.